Välkommen ombord på SJ:s tåg mot Örebro central. Tåget gör uppehåll i Sundbyberg, Bålsta, Enköping, Västerås, Köping, Arboga. Med slutstation Örebro central. Trevlig resa.
Nästa, Sundbyberg. Nej, nu så satte jag upp tåget. Det är precis. Jag var tog bara inte med oss. Det är det. Ja. Ja. Precis. Jag tänkte att jag skulle åka ett senare. Men så jag gick lite konstiga vägar. Jag har ingen aning om var jag kom från. Så var jag på stationen bakifrån. Jag hade gått norr nära strand ifrån Karlberg. Och så. Och så var det Sankt Eriksplan och så där. Och så helt plötsligt så hade jag liksom ingenting. Jag bara vandrade vidare. Så helt plötsligt så kunde jag fram. Jag trodde det var längre kvar. Så då hann jag med det här tåget. Jag hade tänkt åka 5 minuter nästa gång. Thank you.
också. Det var liksom inte värderade hela köpet. Det är inte så kallad för att det är verkligen den som blir mycket bra. Kan inte du
I
kan vi göra så det. Så det lucka? Kan det mycket göra då? Du har ett bokningsnummer där någonstans? Ja. Alltså. Då ringer vi och kollar upp det så ändrar vi. Mm. Nästa Bålsta. Det heter som följer Yngve Rickard Harald 08 63 Ulrika. Ja. Kan vi klippa den? Kan du sen gå in och kan du gå in och sen och peta bort det där mellanrummet mellan 07 2 3 fortsättningen där.
Det är som att det kan vara det som är fel i att sms'en inte kommer. Ja, det är ju att man ska skriva in prefix och sen slut resten när man går in. Och nej, för resenären säger att hon aldrig får några sms när hon har beställt via sms. Ibland får jag inte. Det jätte- Jaha, nej, ibland får hon, så får det väl något annat fel på oss. Ja, men vi klipper den. Tack och trevlighet. Tack, tack. Tack så mycket. Tackar.